låten till filmen Anastasia är nominerad i kategorin bästa originallåt, men förlorar mot Celine Dion's My Heart Will Go On från filmen Titanic. Det här blir språngbrädan till Alias debut på filmduken. Den 20 mars år 2000 anländer Alia till premiären av sin första film. Hon har bjudit med sin storebror Rashad, och när de två kliver ur den svarta bilen jublas det. Alia är klädd i en spetsmönstrad svart klänning, Rashad i en vit kostym. Han är alltid ett steg bakom henne medan hon gör intervjuer på röda mattan. How are you feeling? You feel like a big princess tonight? I'm feeling like the princess of the night with all of my guys around me. It's just great. I ett klipp från Hollywood Archives fångas Alia på röda mattan med reporter. Hon håller hårt i Rashads hand medan hon berättar om hur lycklig hon är. Your name is on the marquee up there. That's right. It's a wonderful feeling. I can't even tell you. Alia spelar en av huvudrollerna i filmen Romeo Must Die. Filmen är som en blandning av Romeo och Julia och West Side Story. Hennes motspelare är den unga och heta skådisen Jet Li. Filmen möts av blandad kritik, men Alias skådespelartalanger tar publiken med storm. Hollywood started to see that they had, I'm gonna say, a double threat in her, in the sense that she could act and be part of a movie, but she also could, like, nail a soundtrack. Under tiden som Alia fokuserat på att gå ut skolan och på att bli skådespelare har Kathy och alla andra fans fått längta efter ny musik från stjärnan i 4 år. För Kathy känns det som en evighet. Men när filmen Romeo Must Die kommer får de äntligen höra sin idol igen. På soundtracket till filmen står nämligen Alia för 4 av låtarna. Bland dem en av hennes allra största hits. The opening synths and like Timbaland saying it's been a long time, we shouldn't have left you. For those of us who just really always wanted to hear her, it spoke to us because she had, it had been a long time for us. What would you do to get to me? What would you say to have your way? Would you give up or try again if I hesitate to let you in? Or would you be yourself or play a role? Tell all the boys I'll keep it low. If I say no, would you turn away or play me off? Or would you stay up? Pushing the walls, dust yourself off and try again. You can dust it off and try again. You ready? Yeah. Like this? Congratulations. And good to see you. Alia intervjuas utomhus framför grönskande buskar i CBS The Early Show. Det vänstra ögat är inte längre dolt av håret. Hon ser lycklig ut och ler stort medan de pratar om filmens framgång och de fina recensionerna. But you're not a person that's been in 1,000 movies. You've been in one. And the words that they're saying from the tippy top of the mountains, yeah. Impressive debut. What's that like? It's amazing. It really is. When I went to shoot the film, I was very nervous. I kept telling myself, this is it. This is what you've wanted. This is the real deal. Now you gotta do your thing. You gotta put all of you in this, and hopefully they'll like you. And for people to say it's impressive and you're so natural, I mean, it's the best feeling in the world. I feel like all the hard work, you know, paid off. Alia får genast flera nya filmerbjudanden. Bland annat en roll i den planerade Matrix-filmen. Whitney Houston vill också ha henne i filmen Sparkle. Och så ska Alia år 2000 sätta igång med inspelningen av filmen Queen of the Damned. Filmen är löst baserad på bokserien Vampyrkrönikan. Och Alia ska spela rollen som Akasha, den egyptiska vampyrdrottningen. Men Alia kommer aldrig vara med när filmen släpps.
kommer aldrig göra Matrix-filmen eller Whitney Houstons Sparkle. Aaliyah har börjat jobba med sitt tredje album samtidigt som filmen Queen of the Dance spelas in. Och det kommer bli det sista Aaliyah lämnar efter sig. I 5 månader befinner sig Aaliyah i Australien. Om dagen är hon skådis och spelar vampyrdrottning. Och om kvällarna sitter hon i studion och producerar sitt självbetitlade album. Med sig har hon sin bror Rashad och sina vänner och kollegor. Aaliyah har hittat en vän i producenten Static Major. De har suttit timmar och bara pratat. Ur samtalen har han sedan skrivit låtar som andas Aaliyah i varenda ord. Det är mycket, det är ett personligare album. Man kan säga att de första albumet så var hon en kär tonåring, ville ha kärleken. Andra albumet så är hon liksom, har vuxit lite grann, säger att hon har kärleken. Tredje albumet är så här, okej, men nu har den här kärleken gått sönder, eller den har då pågått sönder. Hur hanterar man det liksom? Så att det blev mycket mognare, mycket vuxnare tema på låtarna, på innehållet överhuvudtaget. What's the latest? Speak your heart, don't bite your tongue. Don't get it twisted, don't misuse it. What's your problem? Let's resolve. We can solve it. What's the cause? Albumets omslag är en bild på Aaliyah mot en röd bakgrund. Nu är solglasögonen borta. Albumet är självbetitlat. Det står bara Aaliyah. Time to bring out our first guest of the day. That's right, this 22-year-old superstar has been making big moves for more than a decade. Along with dropping high... Det är den 21 augusti 2001 när Aaliyah återigen gör entré i BET:s färgglada studio. Hon är klädd i vita tajta kläder. Och när hon går in till programledarna drar hon med händerna upp de lågt sittande byxorna i midjan. Aaliyah ler stort. Now your album has been out since mid-July and it's been doing so well. We gotta congratulate you on that. I have to thank all of you guys for that. Alltså, hon är ju på väg att bli... Gud, hon är ju på väg att bli kanske den största artisten i världen nästan. Romeo Must Die var ju fortfarande på alla släppar. Hon höll på att spela in Queen of the Damned, så det var liksom jättemycket hype över det. Hon har precis liksom släppt sitt album. Folk avgudade henne. Dessutom är Aaliyah kär. Sen ett år tillbaka är hon tillsammans med Jay-Z's manager och affärskompanjon Damon Dash. De har redan börjat prata om att gifta sig i framtiden. Hon är omringad av människor som älskar henne, som vill henne verkligen det bästa. Hon är liksom i en trygg, trygg värld. Och det märker ju man på henne liksom, hur hon för sig, hur hon liksom ler och liksom blicken i hennes ögon. Det självbetitlade albumet kom ut för 2 månader sedan. Och nu är Aaliyah mitt uppe i att spela in musikvideos. Hos BET avslöjar hon att nästa video är till låten Rock the Boat. Hon fnissar när hon ska förklara vad låten egentligen handlar om. It's a sexy song. We gonna talk backstage. It's a very sensual song, you know, about being with somebody you love and how it just takes you to another place and like a natural high. You know? Fellas wanna know. Y'all wanna know, right? Oh, believe me, they know. When they hear it, they know, right? Dagen efter intervjun åker Aaliyah till Miami för att sen flyga vidare till Bahamas. Det är där, på den karibiska ön, bland palmer och kritvita stränder som musikvideon ska spelas in. Men Aaliyah kommer aldrig komma hem igen. Intervjun hos BET är den sista tv-intervjun hon någonsin gör. Om 4 dagar kommer Aaliyah att vara död. Thank you.
Den 25 augusti 2001. 22-åriga Kathy Yondley har varit och ätit middag med en vän. Nu är hon på parkeringen utanför restaurangen, på väg till sin bil. Kompisen har redan satt sig i sin, och på avstånd hör Kathy radiokanalen Hot 97 dåna ur bilhögtalarna. Hon hör inte riktigt vad som sägs, men däremot hör hon den profilerade programledaren Angie Martinez röst. Klockan är strax efter 11 på kvällen och Kathy hajar till. Angie Martinez brukar inte höras vid den här tiden. And Angie's like talking to the radio. And hearing Angie's voice seemed weird, but And like I heard her say Aaliyah's name, but I couldn't like make out what was going on. Kathy rycker på axlarna och går vidare mot sin bil. Men hon hinner inte fram innan hennes kompis skriker efter henne. He says, "Hey, I think Aaliyah died in a plane crash." Breaking story out of the Bahamas tonight. NBC rapporterar. Authorities have confirmed that R&B singer and actress Aaliyah is among 8 people killed in a plane crash. Yeah, the plane crashed as it tried to take off from the island of Abaco in the Bahamas. 9 people, all Americans, were on board that plane. One man survived the crash and was taken to a nearby hospital. The plane was leaving I remember getting in my car and I'm driving home and I'm switching all the stations. And they're all playing Aaliyah and all talking about it, and I'm just like crying my eyes out. Flygplanet som skulle ta Aaliyah hem från Bahamas efter inspelningen av musikvideon har kraschat precis efter att det lyft. På nyheterna berättar de att alla på planet har dött. Det var så oväntat och det kändes så... Alltså fucking snopet för världen. Att hon från sin musikvideoinspelning sättes på ett plan för att åka hem. Men planet liksom kommer aldrig fram. Aaliyahs begravning äger rum i en kyrka på Manhattan. Utanför trängs fans. När Diane Hatton, Aaliyahs mamma, anländer vinker hon tacksamt till fansen.
Nyhetskanalen Extra är där och rapporterar. Following the funeral, Aaliyah's fans cheered as her casket was carried down the church steps. Then, 22 white doves, one for each year of Aaliyah's short life, were released into the air. Samtidigt som familjevänner och fans sörjer kommer rapporter om vad som egentligen hände med flygplanet när det skulle lämna Bahamas. Det första man konstaterar är att planets maxvikt överskreds med 300 kilo. Det andra är att piloten inte var certifierad att flyga planet efter att han, 2 veckor tidigare, åkt fast för narkotikainnehav. I hans blod hittas spår av både alkohol och kokain. En vecka efter begravningen hyllas Aaliyah på årets VMA. På scenen pratar Janet Jackson, sen Missy Elliott, Timbaland och artisten Genuine som håller hårt om varandra. Och så tar Aaliyahs storebror Rashad till orda. Klädd i svart kostym står han rakt upp och ner, mitt på scenen. With every breath like it's the last, with every blink like a freeze frame of a precious moment, with every touch to record how we once were human, we are destined to be something more. Aaliyah, you have fulfilled that destiny. And in her own words, I quote, from the bottom of my heart to the depths of my soul, I am truly happy, and we are all truly happy to have been given a gift like you, Aaliyah. We love you. I love you. Sist i hyllningen spelas en film upp. Aaliyah syns i närbild för den stora skärmen. Luggen ligger snett över ansiktet. Ögonen tindrar. In the end, it's all worth it. Because it really makes me happy. And I wouldn't trade it for anything else in the world. I honestly wouldn't. There's nothing better than knowing what you do. I've got good friends, I've got beautiful family, and I've got a career. A career that's blossoming and still growing, and I am truly blessed, and I thank God for his blessings every single chance I get. Hey my baby, why are you looking so down? Stannat i tiden som den 22-åriga stjärna hon var när hon dog. Vad det hade kunnat bli av henne om hon fortsatt leva kommer vi aldrig veta. Hade hon fortfarande levt idag hade hon varit 42 år gammal. Fansens kärlek har genom åren vuxit sig stark. Men det har inte varit så lätt att lyssna på hennes album. Majoriteten av hennes musik har nämligen inte gått att hitta på streamingplattformar. När hela musikbranschen under 2000-talet blir digital så hänger Barry Hankerson och hans bolag Blackground inte med. Blackground äger masterfilerna till de 2 sista albumen av Aaliyah och musiken har aldrig digitaliserats. You know, I'm not really sure why the family didn't want the music out. I know there's an element of grief to it. I know there's disagreements that are happening within the family. Det
Det enda albumet som funnits att lyssna på är det Aaliyah gjorde som 15-åring med R. Kelly. Having AJ Nothing But a Number being the only album for so long being on streaming platforms, well, it constantly placed R. Kelly beside her. Fansen samlas under hashtaggen #FreeAaliyahMusic. Törsten efter hennes musik är stark. Men år 2021 släcks den. 20 år efter Aaliyahs död görs musiken äntligen tillgänglig. Fansen är utom sig av lycka, men alla blir inte lika glada. Aaliyahs mamma vänder sig fortfarande emot att musiken släpps. Vad det beror på har hon aldrig svarat på. När Aaliyahs båda sista album äntligen finns på streamingplattformar lyssnar Kathy på hennes musik varje dag. Och första gången hon hör låten Try Again, den från filmen Romeo Must Die, blir hon gråtfärdig. When I heard Timbaland say, it's been a long time, we shouldn't have left you, I got really choked up because it had for real been a long time. Today, I'm fairly certain Aaliyah would have been this billionaire entrepreneur, like kind of like a Rihanna, having a makeup line, a fashion line, albums. She would have had more of a movie element in her career. I think Aaliyah would have been this completely well-rounded superstar. Hon är en sån artist som har influerat alla i den genren som kommer efteråt. Så det finns ju lite av henne överallt. Jag vet inte riktigt om det finns någon annan artist som var på det sättet liksom. Hon var så mogen i en sån ung ålder på det sättet. Bära liksom världen på sina axlar på det sättet hon gjorde. Men hon gjorde det med sån liksom, som grace och gjorde det så enkelt. Det är så jag minns henne. Du har lyssnat på Petri musikdokumentär om Aaliyah, R&B-prinsessan som dog för tidigt. Jag som gjort dokumentären heter Hanna Prelin, producent är Joanna Korbutiak. Exekutiv producent är Anna Johannesson, tekniker Fredrik Nilsson. Vill du ha mer info om ljudklipp och låtar i dokumentären så finns det på Sveriges Radios hemsida. P3 musikdokumentär görs av Tredje Statsmakten Media. Och glöm inte att följa oss så du inte missar nästa avsnitt. I don't even know your birthday.
P3, Sveriges Radio. Good for you, and he makes you feel like it should.